Stopp där. Nu är det dags att sluta träna kroppen. Och börja använda hjärncellerna istället. Säsongstart. För Jeopardy. God afton mina damer och herrar, det är Jeopardy-dags igen, gudskelov. Allmänbildande television. Och vi börjar med någonting som heter oljor. Magnus Härenstam i Jeopardy. Måndag 6:30 i TV4. Det är säsongstart för kockduellen. I första programmet möter vi Sven Melander och Åke Kato. Det går precis lika bra med selleri. Matglada amatörkockar i hög form. Gott va? Det var mycket mumsigt. På onsdag kan vi bevittna två tungviktare göra upp hos Staffan Ling i kockduellen.